Ja, du Bengt, det var en riktig störtdykning det där, men det var väl inte den första störtdykningen på det här stället, misstänker jag. Nej du, här har jag åkt skidor långt innan backen invigdes 1963. Jag är ju uppvuxen alldeles i närheten här. Eldsjäl för anläggningen här, det var Kjell Granström som jobbade på Krångede. Den första liften var väldigt speciell. Man blev individuellt påkrokad, kan man väl säga, på draglinan. Och väl uppe så fick man kroka av själv. Och satte bygeln på en tråd och den åkte ner tillbaka till dalstationen. Idag så betalar man ju liften med ett liftkort. Men i den gamla liften så köpte man såna här poletter. Och som man la då i en bössa för varje åk. Och poletterna är naturligtvis tillverkade på Söderqvist verkstad. Ny lift monterades 1979. Och det har Gunnar då till viss del dokumenterat. Och det ska vi titta på här. Men du, det är väl en vinteranläggning där? Ja, så alltså, vi är ju inte riktigt utrustade, kan vi säga. Nej, så kan vi säga. Ja. Efter liften då så har det byggts en värmestuga som vi ser bakom oss här. Och en ny nedfart har byggts. Innan vi går in på Gunnars film så visar vi en liten egen översiktsbild över anläggningen. Hur den ser ut idag. Det här är ju då den gamla nedfarten. Och på andra sidan liften så ser vi den flitigt använda barnbacken. Vi panorerar ner och ser värmestugan, liftkuren och skidutlåningen. Men nu går vi till Gunnars film som faktiskt är i färg. Ja. De första bilderna vi har härifrån Fornby-Klint, då är stolpar och portalen redan på plats och det vi ser här det är splitsningen utav dragvajern. Man skarvar alltså så omärkligt som möjligt den här oändliga slingan. Och här är splitsningen klar och här förbereder man då sig för att lyfta upp vajern på de här hjulen då på liften. Här kopplar Stig Forsberg det sista på säkerhetskretsen. Vi kan se då att det är en italiensk lift av fabrikat Graffer. Och här går liften igång då för första gången. Stort ögonblick. Liftens premiärtur följs med stort intresse. I förgrunden så syns Kurt Johansson. Stig Forsberg. Sven-Gunnar Andersson, Staffan Nilsson och Benny Lauritsen. En av de nya byglarna inspekteras av Folke Nilsson och Kurt Lundin. Kurt Lundin var en av de drivande vad gäller byggnationen på Fornby-Klint. Och här får Arne Lindberg instruktioner av generalagentens representant om det väl tilltagna pådraget för den nya liften. Och nu har vi förflyttat oss till invigningen av liften. Det föregås av ett fackeltåg utför den nedsläckta backen. Och uppvisning utav skidskolan. Ja, det är inte lätt alla gånger. Men nu gick det bättre. Invigningen förrättades av dåvarande kommunalrådet Stig Borger.
Och här är det full fart i backen. En blivande speaker till Sällström-filmerna tar sig här upp till toppen med den nya liften. Och här byter Sven-Gunnar Andersson och Folke Nilsson en bygel som av någon anledning har krånglat. Kaiser Franz och Hitler ser. Säkerheten i liften är ju väldigt viktig, så därför använder folk en momentnyckel när han drar åt bygeln här. Den populära barnbacken används flitigt. Även för skidskoleverksamhet. Lasse Levan. Gamla poletterna har ersatts med klippkort och liftkort. Telefonen gör det möjligt att prata med funktionärer på toppen om det skulle behövas. Den sociala samvaron med fika är också väldigt viktigt när man är i backen. En ny säsong har startat på Fornby Klint. Liften är nymålad. Värmestugan, byggd 1982. Och barnbacken är fortfarande lika populär. De här vackra vinterbilderna så avslutar vi från Fornby Klint med förhoppning om att backen kan leva vidare länge.